jag har ju egentligen en bakgrund som tävlingsidrottare som yngre, och jag har haft väldigt svårt med tanken att träna och röra på mig utan att behöva prestera och ha en målsättning. Idag så pratas det ju väldigt mycket om att man ska ha målsättningar, och runt omkring oss så finns en träningskultur som är väldigt stark, speciellt i sociala medier, och jag har haft lite svårt med den tanken att jag kanske inte brinner för eller har behovet av att träna i den bemärkelsen. Men på senare tid så har jag hittat lusten och förståelsen för att det räcker för mig att nöjesträna. Med den insikten så har jag också hittat en helt annan rörelseglädje till motionen. Jag mår bra av att röra på mig, och mycket av det som cirkulerar i huvudet under en dag så försvinner under stunden som man rör på sig. Och sen så är nog känslan sen efter att man har varit ute och rört på sig oslagbar. Att det är egentligen ganska enkelt svar, att det känns bra i kroppen efteråt. Och under också förstås. Jag utövar egentligen allt som går att utöva. Sommartid så är nog paddlingen min stora passion, men sen rör jag på mig ganska mycket säsongsbetonat också. Att vintertid så är det skidning och skrinning, och sommartid mera löpning och paddling och cykling. Egentligen så rör jag väl på mig varje dag utan att jag tänker på det. Det är sällan som jag planerar att jag ska fara och motionera, utan det faller sig oftast väldigt spontant. Att jag får lust och infall att nu ska jag fara och göra någonting. Jag har inte planerat att nu ska jag fara och röra på mig, men jag skulle säga att varenda dag så blir det någonting. Att idag så då träning får ett väldigt stort utrymme i vårt samhälle, så är det kanske lätt att tro att man behöver träna på en väldigt hög nivå med träningsprogram och personlig tränare, och man behöver ha gymkort och så vidare. Att mitt bästa träningstips är kanske just det att man tittar på det som finns nära, som finns tillgängligt egentligen utanför husknuten eller runt omkring en. Att det behöver inte vara så svårt och invecklat, att det ska vara en låg tröskel att stiga över.